Hallå, hallå, hallå.
Hej alla barn! Oj, vad många som var här idag! Jag är Barbie. Har ni sett filmen om mig? Åh, det hoppas jag var kul! Vi kommer lyssna på massa med bra musik som kommer från den här filmen idag. Förresten, var är Ken? Alltså, han är alltid så sen. Ken, var är du, Ken? Ken! Ken, var är du? Åh, Ken! Ah. Hej, Ken! Äntligen! Åh, förlåt, Barbie, att jag är sen. Ursäkta att jag är sen. Ursäkta Barbie att jag är sen. Jag var på stranden och spelade beachvolleyboll och repade med bandet och jag glömde helt bort tiden. Och så är jag ju också number two. Men nu är jag här med dig för jag vill ju allra helst vara här där du är, Barbie. Men vilka är alla barnen som sitter här? Det är barnen som ska lyssna på våran konsert. Oj, oh, men förlåt. Har ni fått vänta på mig? Åh, förlåt. Men då tycker jag att vi ska börja konserten. Ja, nästan direkt. Jag tänker, Barbie, att vi ska börja med en låt från när vi var unga och fräscha. Jag är fortfarande ung. Såklart att du är, Barbie. Det blir TV-spelsmusik ur Super Mario. Vad säger ni, bandet? Är ni redo? Då kör vi! Thank you.
Wow, vilken bra låt. Är det någon som har spelat spelet Super Mario här? Wow, ja, men då känner ni till det. Du, Ken, vad heter ert band? ÖMKs lärarband heter vi. ÖMK, vad är det? ÖMK är namnet på vår skola, Östermalms musik- och kulturskola. Och ni funderade aldrig att namnet ska heta någonting med Nacka istället? Nej, vi tänkte Östermalm, lite classy, du vet, lite Ken och Barbie liksom. Du menar Barbie och Ken? Okej, Barbie och Ken. Nej, det var faktiskt så här att skolan startade på Östermalm för ungefär 30 år sedan, 1993. Och utvecklades med en väldigt speciell pianometodik där man lekfullt lär sig spela på instrumentet med övningar som björnlufsen och gräshoppan och jätten. Och vi har sedan utvecklat den här metodiken till många andra instrument. Och vet du vad, Barbie? Poeten Åke Åredal har skrivit om Östermalms musik- och kulturskola i sin allra senaste bok, Hej Östermalms pärlor. Är inte det häftigt? Titta, där är den ju. Och nu tycker jag att vi ska ta en varm applåd för vår rektor och skolans grundare, Sonoko Kase! Okej, så man kan lära sig att spela olika instrument då? Ja, och inte bara instrument. Man kan lära sig dansa, man kan lära sig bli DJ. Ja, du vet, allt möjligt. Och så har vi en massa fantastiska gitarrlärare. Och de har en massa fantastiska gitarrelever. Och jag tror några av dem sitter här bakom oss och är beredda att spela. Är ni redo? Då tycker jag vi ska få höra lite musik om trollkarlar, häxor och inte minst ugglor. Vad tror ni det blir? Harry Potter, Hedvig Slim! Hörrni, det var ju helt fantastiskt. Gud vad snyggt ni spelar. Jag kanske ska säga att om man vill börja spela instrument eller någonting annat hos oss så finns det faktiskt på baksidan av dagens programblad information om hur man gör. Kanske till och med du kan läsa den som står där, Barbie. Du, gitarrlärare, det där var ju coolt. När jag sitter på stranden och vill ha uppmärksamhet, då skulle jag vilja kunna spela gitarr. Vad heter du?
Kanske. Kan du berätta för mig hur man spelar gitarr? Ja, men tack igen. Ja, jag vet att du spelar ju också gitarr. Och jag har ju sett från filmen. Det är ju ganska grym faktiskt. Ja, så jag heter Niklas. Jag är gitarrlärare här på skolan. Och jag tänkte jag ska berätta lite snabbt om mitt favoritinstrument. Yeah. Jag har elever här i publiken också, så det är väldigt kul att se. Ja, så som sagt, eller vad ska man säga? Gitarren är ett kul instrument. Det är ett väldigt gammalt instrument. Det kommer liksom från antiken, från tusentals år tillbaka. Man vet inte egentligen när den första gitarren byggdes. För vad man kallar för en gitarr också, det är det som är lite svårt. Det är en ganska enkel konstruktion i grunden. Det är en låda och sen har du någonting som är likt strängar som man spänner på så här. Förr i tiden, för egentligen alltså ganska nyligen, typ för 100 år sedan eller 200 år sedan, då, alltså strängarna, idag använder vi ju plast och stål för att göra strängarna. Till exempel på den här gitarren som är en elgitarr, här har jag stålsträngar. Men förr i tiden, för 200 år sedan, då använde man djurtarmar som strängar. Ja, så att man hade liksom på gården lite så här grisar och kor och sådär och så bara, jag tar och lånar din tarm och så spänner jag upp den och stämmer den till en ton och så lirar en schysst melodi. Så här på bilden, här har vi ett antal olika typer av gitarr. Längst till vänster, uppe till vänster, där ser ni att det är en rund pryl. Den heter luta och det är en riktigt gammal variant av en gitarr. Så den där är kanske 500-600 år gammal. Och den vanligaste typen av gitarr är den vi har längst ner där, den där stora. Den kallar vi bara för en klassisk gitarr eller en akustisk nylonsträngad gitarr. Och de uppstod, alltså den designen är rätt så ny. Alltså, och ny då är det 300-400 år gammal. Det är så där när vi snackar om musik. Musik är gammalt. Och den här, vad jag har här, det är ju elgitarr. Det här är rätt så nytt. Det är från mitten på 1900-talet. Typ runt, ja vad är det? Egentligen började det väl runt omkring andra världskriget så började den här designen att byggas. Och det finns ju massa coola grejer man kan göra med det här. Du kan få massa häftiga ljud. Men förutom det så vill jag också visa, vi har min kompis Pablo här. Han spelar ju en typ av gitarr som heter basgitarr. Ja, så den där, den har 4 strängar. Min här har 6 strängar. De vanliga gitarrerna har 6 strängar. Men den där, den liksom kör låga toner, mörka toner och spelas ofta i band och så här. Och förutom det, vi har då akustisk gitarr, elgitarr, basgitarr, men sen har vi också detta. Exakt, ukulele. Det här är en väldigt kul, den är också så här plaststrängar. Den här, den är också, den har häftig historia, för den kommer från ungefär 200 år sedan då människor i Portugal hade stora skepp och seglade runt över hela världen. Det här är ju en ganska enkel, liten, det här är ändå en större typ av ukulele. Det finns sådana som är jättesmå, ni har säkert sett på skolan. Så man hade dem här för att ha med sig på båtar. Så att de seglade hela vägen från Portugal till andra sidan jorden, borta i Hawaii. Och hade med sig den här gitarren. Och den blev en superhit bland lokalbefolkningen i Hawaii. Så namnet ukulele, det är hawaiianska och det betyder hoppande loppa. För de tyckte att fingrarna såg ut som en hoppande loppa medan de spelade. Så den här tycker jag om att använda för, ja vad ska man säga, det är ju ett eget instrument i sig. Jag använder den nu mest för yngre elever för den är lite så här lätt att spela. Och det man gör mest då är att man spelar ackord och så sjunger man till. Så ja, det är lite kort om gitarren och gitarrens historia. Så jag har egentligen inte så mycket mer att snacka om. Så tack igen för att du fick låta mig stå och babbla om mitt favoritinstrument. Men hur låter den då? Oj, vad ballt. Jag ska skaffa en sån liten också, tror jag. Du, applåd för Niklas. Men du Barbie, skulle det inte bli musik ur filmen om oss? Ja, det är dags nu. Världens bästa musik ur världens bästa film. Jag kan knappt stå stilla, det ska bli så roligt. Men vad blir det då? Pink
sång blir det också. Skulle inte du vara med i bandet? Nej, Barbie, den här låten. Det är ju vår låt. Jag vill bara vara här och njuta med dig och lyssna på vår musik. Vår. Oj, vad det svänger. Hör ni bandet? Kan inte jag få vara med och lira lite igen? Nej. Jo, snälla, snälla. Kan vi spela den där om draken Yoshi? Ja! Åh, vad kul. Thank you.
Visst har vi fantastiska lärare på, i vårt band. Vi har gärna presenterat dem. Det är Pablo Perez, kapellmästare, bas. Björn Rosby, keyboard. Joel Danielsson på trummor. Och så har vi Niklas Friberg på gitarr. Stora applåd. Men du, Ken, alltså jag trodde du spelade gitarr, men det där är en fiol. Det verkar ju väldigt häftigt instrument. Kan du säga någonting om den? Det är det faktiskt det allra bästa instrumentet. Det dyraste i alla fall. Den dyraste fiolen idag kostar ungefär 200 miljoner kronor. Tänk kanske 1000 bilar. Eller tänk kanske 50 villor. Eller någonting. Kan inte du visa oss lite hur det går till? Ja, man har 4 strängar som på en gitarr. Men man har den här pinnen som man spelar med. Den kallas för stråke. Så drar man här så blir det ljud. Fioler har funnits i många hundra år och man har spelat både folkmusik, klassisk musik och mycket annat på den. Vill du hålla den här lite, Barbie? Men så finns det ju också i alla riktigt bra låtar, alla riktigt bra poplåtar, så finns det ju en fiolslinga. Eller hur? Kanske till och med i vår låt. Ska vi dra den där häftiga av Dua Lipa? Ja, och gud vad underbart, då kan jag dansa lite till den. Snygg den är Kent, va? Och så bra han spelar. Kan man verkligen lära sig spela så bra fiol på ÖMK? Ja, och inte bara fiol. Man kan lära sig att spela gitarr, blockflöjt, piano, sjunga förstås. Och vi har nya kurser i dans. Man kan bli DJ. Man kan lära sig skriva låtar. Och faktiskt kan man lära sig att rita manga också. Oj, manga. Men det är ju så fint. Ja, jag ser att du tittar här. Alla bilderna som har visats här uppe. Förstår du det, Barbie? Det är våra egna elever och studenter som har ritat de här bilderna. Men det är ju fantastiskt. Vad duktiga de är. Jag vill också lära mig rita manga. Men hur gör jag? Jag har ju sagt det, Barbie. Det står ju i programbladet. Det är bara att titta i programbladet. Just det. Men du, kan inte vi höra lite musik nu igen, tycker jag? Jag har hört att Ludwig Bender, en hejare på att spela tv-spelmusik. Var är du någonstans, Ludwig? Där är Ludwig! Varmt välkommen, Ludwig Bender! Det ska bli musik ur tv-spelet Bloodborne. Kul, va? Välkommen. Välkommen, Ludvig.
precis. Wow. Wow. Fantastiskt, Ludvig. Barbie, visst har vi duktiga elever. Ja, vi har många duktiga elever. Skulle inte vara kul att höra alla spela tillsammans? Men vad roligt att du säger det. Vi ska faktiskt höra det om en stund, tänker jag. Ja. Låter vi alla tränat in. Men kanske först kan vi höra några sångelever sjunga tillsammans. Ja, gärna. Jag vill jättegärna höra dem sjunga mer. Vad blir det för någonting, vet du det? Ja, det är Hanne och hennes elever som ska framföra musik ur filmen Vaiana. En som utspelar sig på en söderhavsö. Sånt gillar väl du, va? Oh, jag älskar beachen. Ja, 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 det kanske inte så jag menade. Ja, är ni redo, Hande och kören? Stor applåd för den fina kören här! Verkligen. Kan inte vi göra hela den här låten med hela skolan nu? Ja, det ska vi faktiskt, Barbie. Ja. Och vet du, det här blir faktiskt konsertens allra sista nummer. Nej, är det sant? Sista nummer? Ja, tyvärr så blir det det. Men det har varit fantastiskt, eller hur? Ja, tack för alla som har spelat och sjungit så fint idag. Och tack till alla er barn i publiken. Ni har varit en riktigt toppen publik. Tack. Vi får hoppas ses igen. Vi kommer sakna er. Ska du säga det där om blanketten en gång till? Men alltså, jag har redan sagt det, barnen här är inte dumma.
Men okej, visst har ni uppfattat att på baksidan av era lappar så står faktiskt information om våran underbara skola, ÖMK. Det var ironiskt, de hade redan fattat. Ja. Mm. Nu ska vi spela våran säsongslåt varje termin, Barbie. Då gör vi så här på skolan att vi lär oss en låt som alla elever kan. Så vi har någonting att spela ihop. När vi får lust. Och den här gången tänkte jag att vi skulle ta en låt som kanske till och med du känner igen. Wellerman Sea Shanty. Har du hört den? Ja, jag tror det. Kan jag få lalla med lite grann? Vet du, det kan du få, Barbie. Vill ni också sjunga med i publiken? Yeah! Då tycker jag att alla som är här får vara med på Wellerman Sea Shanty. Är ni redo? Yes! Då kör vi! Kör vi! Bandet upp med er också. Okej. Okay.